Hej och välkommen till din informationsvideo. Jag skulle bara vilja säga vad jag ska göra på kanalen. Och så tycker jag att ni ska det så jävla bra. Syns för nästa video. Men, bara saker. Kom in till gärna ner vad ni tycker att vi ska göra i nästa video. Så syns vi. Videon kommer utreda det imorgon. Då ska vi köra grått. Bam! Så, informationsvideo. Vad vi ska göra. Eller vad jag ska göra.